Jag älskar Conveil of May. Den är just att det är draget. Den är bara så skön. Den är från början. Första gången jag hörde den kände jag bara att den måste jag göra live. Ett sånt drag. För att det är häftigt att sjunga ut på det sättet. Och jag har varit så van vid att sjunga så rätt så lugna låtar. Så där. Jag tycker det är befriande att sjunga en sån låt. Singen bestod från början av två olika låtar som inte riktigt kändes rätt var för sig, utan men tillsammans så helt plötsligt klickade och blev en låt som kom illa hos mig. Man sitter och lurar och känner, sjunger med och försöker hitta någonting som funkar, och sen helt plötsligt fanns den titeln Kom illa hos mig, och så skrev jag text utifrån vad den titeln betyder för mig. Den kändes ju som en ballad, och vi har ju spelat den som ballad när vi har spelat låten live också, och den funkar ju skitbra även som en lugn låt. Så det är ganska kul att spela den som bara piano och sång. Ja.